Ja, man ser ju sig själv nere i Serbien stå och spela mot topp 10-spelarna från Serbien. Det har varit en otrolig chans, en otrolig erfarenhet att få vara med om, så att det är självklart målet att ta en plats i laget. Kalle är Sveriges sjätte bästa spelare för tillfället om man går strikt efter rankingen. Men efter Robin Söderling och kanske även Mikael Ryderstedt så är det jämnt skägg bland konkurrenterna som slåss om platserna i det svenska Davis Cup-laget. Det är mycket formen som avgör, något Kalle ska visa förbundskapten Thomas Enqvist under lägret i Stockholm. Det känns verkligen som att jag har tagit ett stort steg nu, även om det inte syns så mycket på rankingen så känns det som att det är ett väldigt stort steg för mig. Nästan alla mina bästa resultat har jag gjort på hardcourt, så att det känns lovande. Och det är väl sånt en förbundskapten tittar på också, antar jag? Ja, det hoppas jag. Han är fantastiskt bra träningspartner och ger allt i alla läge. Så att, jag tror dessutom att för han spela så kommer det vara en erfarenhet som kommer hjälpa honom mycket för framtiden. Dagens placering runt 500-strecket på världsrankingen är hans bästa någonsin. Men han har större mål än så med sin karriär. Ja, självklart vill jag komma längre och målet i slutändan är topp 100. Och sen så finns det ju andra mål också med min tennis, som att spela Davis Cup, spela en Grand Slam tävling. Men det känns som att det sista målet är ju topp 100, och sen när man har nått dit så kommer man ju sätta upp nya mål. Kräftgången för svensk tennis är och har varit snackig sedan länge. Men Kalle håller inte med om att det är så hopplöst för svensk tennis som alla säger. Det är väldigt små detaljer som gör om du ligger 600 eller om du ligger 200. Och ligger du 200 har du givetvis en chans att bli topp 100. Så att jag tycker inte vi är så långt ifrån som media vinklade. Vem spelar singlarna mot Serbien då, om du får gissa? Carl Bergman och Ryderstedt. Bergman mot Djokovic, det hade varit något. Det hade varit underbart.